Ett. Två. Kör. Då har starten gått. Vi har då mot ledningen nummer två, Erik Lunds Xavier, är det väl möjligen, som kommer ner på innerspår och håller täten då före i rygg nummer ett, Sjöängens Onyx. Sen är det där ute i banan nummer fyra, Mika, medföljer tre, Stormtorps Maximus. Sen är det sex, Storm T Decibel. Här kommer fem, MV Hendrix. Där är nio, Smedens Max Mara. Här kommer sju, Guinness of Järbo i Ruder. Här kommer elva, Nordan och Trappeborg. Och Smultron Skogs Irma är den häst som avslutar. Xavier som har täten. Det är fyra Mika som några längder efter. Och sedan kommer nu på tredje plats häst nummer nio, Smedens Max Mara. Nu är den tvåa. Sen har vi som fjärde häst nummer fyra. Det är Mika, sen är det tre, Stormtorps Maximus. Erik Lunds Xavier är det som har ledningen när de når sista svängen. Det är 500 meter kvar till mål i nuläget. Och då är det nummer nio, Smedens Max Mara, med Maja Olofsson som har bättre fart och tog över. Det är som andra Erik Lunds Xavier. Och sen är det en blåkusk till, nummer 11, Nordan Åkers Happy Boy. Ett Dannero-ekipage det också. Sen följer som fjärde häst, häst nummer 1, Sjöängens Onyx. In på upploppet kommer vi alldeles strax. Det är i ledningen 9, Smedens Max Mara. Och så kommer då Nordan Åkers Happy Boy, häst nummer 11, lite närmare. Och inte lite närmare heller, utan nästan mycket närmare om de ser det här framifrån. Så är det i andra spår 11, Nordan Åkers Happy Boy, som försöker att komma upp jämsides med Smedens Max Mara, som fortfarande då har längd till godo väl. Det är Maja Olofsson som med sin Smedens Max Mara fortfarande leder, men nu stannar hästen och väntar på kompisen sin som kommer på utsidan, men han är inte någon pigg heller. Ja, det kan väl hända att de går förbi. Det är hårt i mål här.
Resultat till tionde loppet, Martin P. Djuse. Här vinner 11 Norda Nordkäppeborg och Tilde Andersson på tiden 2.51.04. Hästen är ägd av Tilde Andersson, uppfödd av Birgit Wikström Malung. 2 var nummer 9 Smedens Max Mara och 3 var nummer 2 Eriksrunds Xavier. 11.9.2.